Idag släpptes den stora trygghetsundersökningen NTU som görs av Brå. Och vi på Riks tänkte analysera den lite närmare. Med mig i studion har jag Kristoffer Jarnvall. Eh, vad sticker ut här från den här undersökningen? Ja, framförallt tre saker, tycker jag. Eh, och det ena är att en tredjedel då av eh, kvinnor 20-24 år de säger sig ha blivit utsatta för sexbrott under det senaste året. Mm. En annan sak som sticker ut det är då att nästan 50 procent av kvinnor i samma åldersgrupp, nämligen 20-24 år, de säger att de är otrygga i sitt eget bostadsområde. Mm. Och den tredje, som är väldigt frapperande, det är att 50 procent av befolkningen säger sig ha förtroende för rättsväsendet. Det innebär alltså att 50 procent inte har förtroende för rättsväsendet. Där skulle jag säga, där hade jag trott att den siffran var högre. Mm. Men det är tydligen 50-50 och det är illa ja. nog. I en internationell kontext låter det säkert väldigt högt. Absolut, ja. Ja. det skulle jag säga. Mm. Men om vi ser på de här siffrorna, vad, vad säger det här? Och hur har regeringen med Morgan Johansson i spetsen skött det hela? Nej, de har ju inte lyckats alls. Det har varit mycket twittrande och mycket snackande, men det finns uppenbarligen ett stort eh, misstroende, rent misstroende mot hur regeringen klarar det här. Och man ska ju komma ihåg, den feministiska regeringen? Ja, den feministiska regeringen, just det, ja, det ska vi inte glömma. Mm. Och, och, alltså, vi ska inte glömma bort att hur mycket en Morgan Johansson och kompani snackar så kan de inte snacka fram resultat. Därför att deras politik är summan av hur samhället fungerar. Till exempel hur polisen fungerar, till exempel hur domstolarna fungerar. Och I teorin funkar de säkert bra. Det är bara det att vi är överlastade med en massa skit, på ren svenska som polis och domstolar egentligen inte hade behövt hålla på med, men som bara har fallit över oss därför att vi inte har haft förmåga att sätta ner foten och kalla en spade för en spade och se till att det blir ordning och reda på torpet. Det politiska ledarskapet behöver bytas ut alltså? Ja, definitivt om du frågar mig. Ja. Och det, det tror jag Egentligen så ser nog alla människor de här bristerna. Mm. Alltså, för att det, här är, det, det är stora problem. Det är inte fel på polisen. Det är egentligen inte fel på på stora delar av, av, av domstolarna rättsväsendet i sig. Va? Det finns naturligtvis en del aktivister som håller på och agerar och sliter sönder de här gamla myndigheterna som har varit oväldiga och pålitliga mm. under alla decennier. Men vi konstaterar att polisen är överlastad, domstolarna är överlastade. Det är de därför att det är, eh, vi har, har felaktiga, tandlösa, gamla lagar som borde bytas ut. Vi har en brottslighet som fullkomligt svämmar över ute i problemområdena och snart mm. över hela Sverige. Där polisen är helt enkelt de är helt chockade av de här problemen. Grotkriminella som skjuter ihjäl varandra och strider om, om hierarkin i de här gängen. Grotkriminella som skjuter ihjäl andra mm. som inte har någonting med saken att göra. Vilket gör att de hinner inte utreda andra brott, som till exempel sexbrott. Inbrott ska vi inte tala om, men nästan alla inbrott som görs i Sverige förblir oupplösta. Mm. Eh, polisen viftar över det till, till um, försäkringsbolagen. Har du gjort en polisanmälan, gå till försäkringsbolaget och löst det med dem. Mm. That's it. Samtidigt lägger polisen resurser på värdegrundsarbete som jag <laughs> lyfte här på riksdagen. Just det, ja, du har ju pratat om det också. Ja. Ja, så man undrar ju hur det fattar, som jag sa. Alltså, man ska inte dra alla poliser över en kam. Det finns många jätteduktiga poliser som verkligen sliter och jobbar. Men sen finns det en del av de här eh, aktivistpoliserna, politiskt korrekta poliser och så vidare, som helt enkelt är ute och cyklar och kanske mm. borde söka sig något annat jobb. Mm. Ja, eh, Vad säger vi slutligen om den här rapporten? Det är ju framförallt unga kvinnor som verkar drabbade. Jätteallvarligt. Mm. Ja, och, och det, de är drabbade, de känner sig otrygga och de känner sig rädda. Och Det är jätteallvarligt, därför att så ska det inte behöva vara i ett samhälle. Och det här är uppenbarligen någonting som har kommit på senare år, vad jag förstår. Mm. Tack så jättemycket, Christoph och Janvall om den senaste trygghetsundersökningen och tack för att ni tittade på Riks. Tack så jättemycket för att ni tittar på Riks. Glöm inte att prenumerera på vår kanal genom att trycka på knappen här nedanför. Och om ni vill ha nya notiser om de videos som vi lägger upp så tryck på ringklockan.